Vad heter du? Madeleine Ekelund. Jag tänkte köra Robin Stjernberg med Pieces. Mm. Varsågod. Mm. We're moving on and on and on and face the day. And we're growing stronger, not afraid what's in our way. No, now they think we've lost it. They think we're gone. But we're gonna prove they all are wrong. We're moving on and on and on and seize the day. Hör du, Madeleine, jag vet precis vad du skulle ha provat för någonting. Men du skulle ha hållit på med några år också. Det där är en sån här röst som man har i dansband. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, oj, and some just want everything, but everything means nothing. If I ain't got you. Vet du en sak? Du har en jättebra röst. Mm. Och det är inget fel med att passa in i dansbandskategorin. För du har den typen av röst. Jag trodde inte det. Det var det som... Jo, och det är inget fel på det. Nej. Men det är inte Idol 2014. Lycka till. Tack för att du kom. Tack för att du kom, Madeleine. Tack för att du kom ut.